Du mår illa igen. Mamma, jag får inte. Han är ju värd det. Ingen vill det, men han är värd det. Kanske. Han är en Guds gåva. Oj, oj, oj. Hur är det? Tror du det? Jag menar, det är inte så här. Du mår illa igen. Mamma, jag får inte. Han är ju värd det. Ingen vill det, men han är värd det. Kanske. Han är en Guds gåva. Oj, oj, oj. Hur är det? Tror du det? Jag menar, det är inte så här. Det var kul att jag fick vara med. Jag har pratat med, vet du det? Matte! Ja!